I Göteborg. Jag tycker Daniel är mannen med ett ständigt lite lätt leende på läpparna. Tänk på det. Ja. Så här, lugn och fin, lite leende. Han till och med skär havskräftan med ett leende. Ja, positiv och glad. Han var i semifinal 2014. Och han var i final 2012 där han kom på en fantastiskt fin andra plats. Och sen så var han ju då lite lustigt ser jag här nu faktiskt. Jag tänkte innan att han var då i... var med köksmästarna i Kanal 5 och tävlade mot mannen till höger. Ja, i en rafflande faktiskt, ja. Väl i slutet där som det kunde ha gått åt vilket håll som helst. Där Daniel Myllen tog hem den kampen. Så vi vill se, vi tror väl då att Engelau har någon slags revanschlusta här idag. Daniel beskriver alltid sin mat, lite målande. Blommor från världens hav är då översta rubriken då. På Daniels fisk- och skaldjurspresentation. Och just nu ser vi att han jobbar då med havskräftorna. Och det är den första rätten som jag läser här då. Inkokt havskräfta med kronärtskockkräm, sotad lardo och smörstekta krutonger. Och visst hade du lardo i din sejrätt också? Just det. Ja, men det är lite grann så känner vi att det som fanns med i sejrätterna, alltså då i semifinalen, vissa av de här smaksättarna och teknikerna och greppen kommer tillbaka lite grann, fisk och skaldjur. Och det är ju inte så konstigt för att semifinalen, det var det en rätt man gjorde. Nu här i finalen så är det fem smårätter man ska göra. Så man måste ju hitta smaker, kombinationer och tekniker. Som man känner till också. Och just lardo är ju en väldigt trevlig smaksättare som dyker upp här. Definitivt. Som oftast försvinner. Den ska väl lindas kanske runt den här. Det vet vi inte riktigt än. Så får vi se vad som händer. Vi pratar lite grann om lardo går där. När den är bra så är den riktigt bra. Mm. Och så äter man lite grann och så tycker man det är magiskt gott. Ja, så det ska bli kul. Definitivt. Sen så kommer du även göra en blåmusselkrokett med nori och rädisallad. Återigen ser vi hur de här algerna dyker upp. Jätteroligt. Mm. Vad tänkte du när du satte ihop de här? Samtliga rätterna? Ja. Nej, det är bara goda grejer som jag tycker om. Var det svårt att välja igår när ni var i fiskehamnen? Nej, det var fantastiska råvaror så det var lätt att välja. Men det som fördelen var Göteborg? Det bara precis. Ligger där. Precis, det bara ligger där. Ja, vilken rätt är vi på? Vi är på rätt nummer 4. En gravad och sotad skrej med äggkräm, gräslöksolja och ett frasigt fiskskinn. Mm, dyker det här fiskskinnet upp igen? Det är en klassisk svensk rätt där. Ja, den är speciell. Då får se om du vet om att Tommy Myllymäcker tävlade med frasigt fiskskinn i Bokhistor, va? Just det, ja. Det här, ja. Och många som sitter i juryn har ätit det fiskskinnet, så... Det kommer vara ett vinnande koncept, ja. Det vill till att det är frasigt. Det blir det säkert. Inga problem. Sen har vi ett bräckt ostron med rökt majonnäs, gurka och syrliga havsalger. Lite alger kommer tillbaks. Vad syrar du algerna med där? Bara vinäger. Och få fram det. Och sen så får vi då en pilgrimsmussla med morot, ingefära och havtorn dyker upp där. En liten fräsch ceviche där. Ja, det är lite sting och så är lite smak. Ja, det låter jättegott och vi önskar dig lycka till. Och vi kommer tillbaka och pratar mer med dig, Daniel. Tack så hemskt mycket. Vi går vidare.